Jävlar, akta dig! Men dra er ifrån! Ring polisen! Ring polisen någon! Hallå! Hallå, ringa polisen! Kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen! Det här är du när du är och handlar för pengar från väktarrånet på Backaplan. Vad tror du rånarna kommer göra med dig när de får reda på att du har varit och handlat med deras pengar? Och dessutom innan de har blivit tvättade och alltså kan spåras. Den här bilden kommer ju hamna i offentliga handlingar. Ja, vad vill ni mig då? Jag tror att Sofie, hon är en väldigt osentimental människa, så att, och resultatinriktad. Därför har hon liksom inga problem att utnyttja, det är ju det de gör faktiskt på ett sätt, utnyttja ungdomar så länge hon är säker på att det kommer att ge någonting. Och jag tror att hon är ingen person som håller på och reflekterar eller analyserar, och därmed man kan tycka att ja, men du har ju själv barn i samma ålder, lite yngre, men ändå. Börjar hon tänka så, då kan inte hon jobba. Så att jag tror att det är liksom hennes grej, att det finns inte med. De parallellerna drar hon inte ens, utan det är hennes barn och de är där, och här är det jobb och här är det kriminella. Punkt. Det är liksom så hon, ja, annars skulle hon börja falla ihop, tror jag. Den största risken, det är självklart att informatören, alternativt infiltratören, får betala det ultimata priset. Att han eller hon blir mördad för att de kommer på att han eller hon är informatör, infiltratör. Det är den absolut största risken. Om man tittar på favören, fördelen med dem, det är ju från vår sida självklart, är att vi får den informationen vi inte annars skulle ha möjlighet att få. Jag vill påstå att utan informatörer, infiltratörer, så skulle en stor del av resultatet i riktigt tunga ärenden utebli. Vi skulle inte få den informationen. Och skulle vi få informationen, så skulle det ta extremt lång tid. Det skulle krävas väldigt mycket arbete. Faktum är att det även finns en ekonomisk aspekt med att använda informatörer och infiltratörer. Det blir helt enkelt billigare för staten. Din lilla jävla snubba! Jag kliver från fittan upp och står fan inte och pillar med ansiktet! Fattar du? Fan, behöver du hjälp eller? Ser jag ut att behöva hjälp? Vad fan är du här? Jag säger åt dig att vänta i bilen! Jag knullar vem fan jag vill! Vem fan är hon? Hon har något destruktivt i sig. Och det är det som gör att hon också blir attraherad utav sätt på ett liksom privat plan. Att hon diggar den här katt och råtta grejen som de har. Det här som är liksom något spel. Även om hon vill liksom försöka låtsas för sig själv och för honom att hon inte tycker om det, så tror jag att hon går igång på det jättemycket. För det är ju igen, det blir ju kickar. Det är ju konstant spänning att ha en sån liksom som någon slags samarbetspartner. Så att jag tror att hon omedvetet, jag tror att hon tänkte så här, fan, Seth Rydell, det kan bli riktigt grymt om jag får liksom honom att jobba för mig. Oj, oj. Men jag tror att det var lika mycket faktiskt privat som liksom en nyfikenhet som gjorde att hon liksom satte igång det där. Jag tror att en sån som Seth Rydell fruktar mest av allt att bli nonchalerad, att bli negligerad, att inte finnas till, så att säga. Att ingen ser honom, att ingen fruktar honom, eller åtminstone gillar honom, eller har respekt för honom, eller pratar om honom. Han är narcissist någonstans också. Det är någonting, och det kan jag väl känna igen mig själv någonstans som skådis, att det finns den där narcissistiska ådran. Vad tyckte ni om min prestation? Vill man ju, ja, tack så mycket. Ja, jag kände att det här var rätt bra. Alltså, den där har vi ju, i alla fall jag, den är jag ju på. Den drömmen att hela tiden bli sedd och bekräftad för det jag gör, inte för den jag är.
Men det hänger ihop någonstans. Men gör jag någonting bra så får jag också beröm. Och då indirekt är det för att jag är någon som är bra och så vidare. Och det tror jag sett Rydells... Där är vi väldigt lika. Fast vi har helt olika tillvägagångssätt för att få den bekräftelsen. Det är så du vill ha det. Pengar, Frank. Det är det enda som gäller. Det vet du.